Då sitter vi här på Syntklubben i Göteborg, Stora Teatern, och ni ska gå på, par ska gå på här om någon halvtimme, timme någonting. Hur är känslan det, Marina? Jag är ju jättenervös. Därför par för något liksom annorlunda. Det är så många gamla minnen som kommer upp och jag har ingen aning om, är det någon som vill höra på det här och nytt material blandat med gammalt sådär. Men jag bara känner mig lite sådär, lite läskigt är det. Ja, härligt, lite läskigt ska det vara. Vad känner du, Reddy? Jag känner bara som vanligt så att säga, att jag är lite trött. Men det är jag alltid. Ja, men det är så jag laddar, att jag blir trött. Men alltså, nu att det är paf så är jag bara laddad, superladdad. Och har förberett mig jättemycket för detta faktiskt. Det ska bli hur kul som helst. Härligt. Och berätta, gå tillbaka några månader i tiden, ett halvår, ett år kanske. Hur kom det sig att ni tog upp tråden och nej, men nu släpper vi en ny parsplatta där. Det är egentligen 10 år sedan ni stod på scen sista gången. Hur kommer det sig? Jag ringde Eddie för att vi hade gjort ett företagsgig med BVO i Globen och vi hade bestämt oss för att lägga ner BVO. Och Alexander pratade om sitt nya band och Martin pratade om att han skulle ha ett soloprojekt. Och jag bara kände så här, men jag vill också ha ett eget projekt. Och det verkligen var så här, jag ringer Eddie nu. Det bara kom som en blixt. Jag ringde dig direkt och så sa, kan vi inte göra page igen? Jo, för fan, sa du. Och då sa du också, det är 10-årsjubileum, det är 30-årsjubileum. Fast vi vill inte prata om att det är 30-årsjubileum. Så det är bara, och sen så gick allting väldigt fort faktiskt. Eller hur? Jo. Var det så enkelt? Ja, faktiskt. Och sen så också att jag hade gjort ett gäng låtar som kändes som att det här är inte sista mannen på jorden, jag vet inte vad det är. Och som fanns där. Och sen då när Marina ringde så hakade jag på det direkt. Liksom. Ja, här, de här, jag kan använda det till det här. Men så andra sidan så blev det inte dem. Utan liksom, jag hade gjort 10 låtar färdiga och allting, men de kasserades och så jag fick en ny tändning. Så att jag gjorde 10 helt nya saker liksom. Så, och det är det som kommer på den nya plattan. Ja, härligt. Berätta, hur har liksom inspelningen gått till? Ni har suttit på lite olika orter och hur har liksom uppdelningen sett ut? Vi börjar med Reddy. Kan jag börja? Ja, men den har fungerat precis som vanligt. När Paf har jobbat, att jag har gjort grejerna så att säga. Och sen till studion, och sen så har Marina haft en roll som hon alltid har haft när det gäller Paf, att hon har agerat som bollplank. Och jag är ju skitdålig på att ta kritik, förutom då från henne, även om jag kan bli arg på henne också. Men hon kan ju ge mig, liksom, hon vet mina starka och mina svaga sidor, så att det har varit jättebra och tryggt att ha Marina. Men annars har det fungerat som vanligt. Inte riktigt som vanligt i och för sig. För att de senaste åren jag har gjort med Sista mannen på jorden så har jag försökt göra så lite som möjligt. Och med senaste plattan med Sista mannen så lämnar jag över allting till Christer Hermansson. Medan i detta fallet så, i och med att jag var så tänd, så tänkte jag liksom, jag går tillbaka till det sättet som jag jobbade för. Det vill säga att jag gjorde allting själv. Och det har känts liksom så roligt. Medan då innan har det varit mer som liksom, jag måste göra det liksom. Så att det har varit skitkul. Hur är han att jobba med? Är han lite av en perfektionist? Är han svår att jobba med liksom, när du ger honom feedback? Är inte perfektionist, men svår att jobba med så tillvida att Eddie är konstnär och är väldigt sådär, det är liksom Eddies universum. Nu har ju då vi liksom förmånen av att vi har delat det där universumet så många år, så att jag vet hur det ser ut, för jag är en del av det liksom. Men jag skulle inte vilja säga att Eddie är perfektionist, därför att du är väldigt såhär, nu gör vi så här liksom. Så ibland nästan så är det, nej men gör det en vända till liksom, för att du vill gärna ibland stressa över det sådär liksom. Mm. Men det är ju det som jag tycker att är också Pafs kännetecken lite, det är att vi är rätt så minimalist, alltså vi har ju medvetet gjort en lite ruffare produktion och sådär, därför att det är liksom, vi vill inte att det ska vara för slick och, nej, därför att det är inte vi liksom. Det kan vi göra med andra grejer, men vi har ju, utan att vi har försökt att inte vara nostalgiska men ändå vara Paf, och då är det inte perfektionistiskt, det är det inte liksom, helt medvetet. Ja, bra. Ge mig från platta nu som släpps i slutet av maj en favoritlåt, som alla låtar kanske är favoritlåtar, men är det någon som är liksom lite speciell, Marina?
Jag tycker om alla, men då kanske jag säger de går hem. Mm. Ja. Igen. Varför är du inte med på en ny platta? Nej, sin gamla platta. Alla som väntar. Ja. Det är nerverna för live-giget här. Alla som väntar, menar jag. Mm. Ja, och jag har som favorit. Då skulle man kanske lätt kunna säga att det är singeln som är favoriten. Men min favorit är den som heter Kom så andas vi. Kom så andas vi. Hur går den? Kom så andas vi ett tag. Ja, precis. Ja, härligt. Och till någon avslutande fråga. Berätta om covern, och visst är det så att ni sjunger bägge två på Liquido-låten? Mm. Ja, men kan jag ta det. Jag var för Liquido, liksom, för att det är en fantastiskt bra grupp. Och den här låten, Narcotic, som de gjorde, den kom någon gång på 90-talet. Alltså den sätter sig liksom så direkt. Men sen på något sätt så har det blivit bortglömd. Och det sorgliga då med Liquido är att de gjorde den låten och sen var det ingen som brydde sig. Men jag tycker faktiskt att tittare och lyssnare och sånt ska faktiskt kolla upp det, för att de har gjort många, många andra bra grejer. Och den här slingan och så vidare, och jag har hört den i min bil hur många gånger som helst när jag kör till och från jobb. Så var det bara så, fan, det här hade kunnat bli skitbra och gjort det på svenska. Och vi har ju som en sån grej, det har ju blivit en stående grej med Paf, att göra en cover fast göra det på svenska. Och så blir det den här. Och då med Marinas insats så var det ju lite grann att jag tänkte liksom, för det är ju falsett och sånt med i original. Och det är till och med en tjej som sjunger, men liksom, nej, jag kan göra det. Men så sa ju Marina så att... Så här, jag kommer ner och lägger på röst. Och då var du så här, okej. Okay. Ja, eftersom det. I början av Paf så, de gångerna jag skulle sjunga då, det lät inget bra. Nej. Men det har ju hänt rätt så mycket liksom. Jag har jobbat med det där. Så att, ja, så tyckte jag kul att se Edis min när vi var i studion. Så, för du var verkligen så här, okej, gå in och lägg på lite. Och sen så bara funkar det skitbra. Ja. Och jag blev ju jättepositivt överraskad. För att jag har aldrig hört Marina sjunga. Men jag har bara hört att liksom viska och sådana grejer med BVO. Men här funkar det jättebra. Och det roliga var med detta här, det var att, liksom, att det matchade varandra. Våra röster på ett fantastiskt bra sätt. Så jag blev liksom, wow, positivt överraskad. Så nästa grej är liksom en renodad duett. En riktig duett på det sättet, precis. Ja, sista frågan för kvällen. En 20 minuter till ni går på någonting här, va? Hur kommer publiken ta emot Pars 2010 live? Vad tror du, Marina? Ingen aning, eftersom jag inte kan se en i framtiden. Jag har faktiskt ingen aning. Och det är det som gör att jag är lite nervös. Känner de till oss? Tycker de det är bra? Det är det som är läskigt med att vara artist. Vad tror du är det om kvällen och de spelningarna som kommer ha under våren och sommaren och hösten kanske också? Ja, den här spelningen nu ikväll, den tror jag hoppas att den ska bli lite så speciell. För att det är kanske folk som har saknat oss, och jag hoppas att det är många av dem som är här ikväll. Så att jag tror det kommer bli hur trevligt som helst. Jag är laddad.